Start 50, vänster 4, 75 och höger 3 plus öppnar 100. Vänster 5 förbi hus in mycket och sen lång 75 och höger 4 till pass vänster 2 lång. Pass vänster 2 lång kommer efter upp till höger 4 plus 40 och krön 30 och höger 5 är 100 och vänster 4 minus till höger 3 plus. Upp till vänster 5 över krön 50 och vänster 2 över krön. Vänster 2 över krön. Ner till höger 5 lång 100 och krön 40 och höger 4 minus in vid rishög till vänster 3. Till vänster 3. Upp till höger 3 plus. Höger 3 plus 60 och vänster 5 75 och höger 4 över krön extra extra lång upp till vänster 5 över lyft i banderoll 75 och vänster 5 minus över krön 120 och speed höger 6 över krön in 220 och vänster 5 plus upp till höger 4 plus över krön line 75 och stort krön höger 5 plus till vänster 6 in 100 och höger 5 minus till vänster 5 plus 100 och höger 4 över krön 200 och höger 5 in, alltså höger 5 in till vänster 5 minus och höger 4 plus lång ner till vänster 4 speed 200, vänster 4 speed 200 och höger 6 100 och krön 250 och höger 4 minus i vänster 6 in 250. Krön 60 och vänster 3 minus sten inner. Krön 60 och vänster 3 minus sten inner. 75 och vänster 5 plus över krön in till höger 3 plus speed 100 och vänster 6 upp till krön 50 höger 6 över krön 120 och höger 6 över krön 150 och varning vänster 4 minus lång som nyper 3 minus exit till höger 3. Till höger 3, i vänster 6, 120 och vänster 5 plus över krön till, ner till höger 3, ner till höger 3, höger 3 här. I vänster 3 lång och 75 och höger 4, 75 och vänster 6 till höger 5 upp till vänster 4 plus 100. Vänster 4 plus 100 och höger 3 minus över krön 100. Och vänster 6 över krön in mycket och sen 75 höger 6 förbi mål. Ja. 2.59 fick jag.